När jag ska lösa den här ekvationen så börjar jag med att multiplicera in 9 i parentesen. Så då får jag 9 multiplicerat med y, alltså 9 y. Subtraherat med 9 gånger 4 som är 36. Och det här är lika med 3 stycken y. Och då sen tittar vi var någonstans har jag flest y. Och det är på den sidan. Så att jag tar och subtraherar med tre y på båda sidorna. Och här då, vad får vi då? Jo, här får vi 9y minus 3y. Det är 6 stycken y. Minus 36. Och det här är lika med 3y minus 3y. Då kommer alla y här att försvinna. Så det här är lika med 0. Sen så får jag lägga till 36 på båda sidorna. Så får jag att 6 stycken y är lika med 36. Och sen dela med 6 på båda sidorna. Den och den tar ut varandra, så då får jag att y är lika med sexer.